Ja, då är det faktiskt pristagarnas tal som vi väntar på. Och jag har tagit plats här uppe i en liten hytt bredvid Peter Sander. Det är ju så att talen följer en bestämd ordning, eller hur Peter? Men det är ett tal mindre, inte sant? Precis. Så att talen följer den ordningen som Alfred Nobel skrev upp i sitt testamente. Och börjar då alltid med fysik. Ska man tolka det som att han tyckte fysiken var viktigast, tror du? Jag vet inte det, men vi lever efter att han tyckte att alla ämnen var lika viktiga. Nu kommer vi se studenterna med sina vackra fanor som glider ner för trappan. Och snart ska alltså den första talaren kallas upp. Och fysikpriset, det är ju alltså André Geim och Konstantin Novosjolov som har fått det. Och det är André Geim som ska hålla talet också. Och deras upptäckt, grafen, det har ju beskrivits som att det här kan ju vara hur stora möjligheter som helst. Man bara kan spekulera och gissa kring vad det skulle kunna bli i framtiden. Ja, de är ju nästan som missionärer när de berättar om allt man kan ha grafen till. Det är lätt, det är starkt, det är böjligt, men dyrt. Är det här... Nu ska nog André Geim kallas upp här, så kan vi fortsätta att göra våra liknelser med andra fysikpris om en liten stund. Ja, precis. Strax ska alltså Toastmastern här kalla upp Nobelpristagaren. Och här står alla högskolorna presenterade. Hur mycket är det här studenternas fest fortfarande? Jag tror kanske att det har blivit det lite mer nu än vad det var en mellanperiod. När de nu sitter med och äter samma mat till exempel som de andra. Tidigare var det inte så. De deltar mer i själva festen. En gång i tiden var det ju till exempel bara studenterna som dansade. Så där nere på golvet, där dansades det. Och här uppe på balkongen där vi ser ifrån nu, där stod resten av kalaset. Där kommer fanfaren förstås. Your Majesties, Your Royal Highnesses, Laureates, Ladies and Gentlemen. Det är en stor ära att få presentera Nobelpristagaren i fysik. It is a great honor to introduce the Nobel laureate in physics, Professor André Geim.